Dark patterns är olika funktioner i gränssnittdesign som är utformade att lura användare att göra saker som de kanske inte vill göra, men som gynnar företaget i fråga. Här kommer några exempel på hur dark patterns kan se ut. Här är Amazons startsida. Det man kanske vanligtvis gör om man vill radera sitt konto hade kunnat vara att klicka på Mina sidor. Då får man ner en drop-down-meny. Och här finns väldigt mycket information, men om man tänker att man vill radera sitt konto så är kanske Mitt konto ett bra ställe att börja på. Väl här finns massa information och scrollar man ner finns ännu mer information. Men oavsett vad du trycker så kommer du inte komma till radera ditt konto eftersom det är inte här. Det här är alltså en dead end. För att faktiskt kunna radera ditt Amazon-konto måste du scrolla längst ner på sidan och klicka på Help som ligger under Let us help you. När man väl är här måste man navigera sig vidare till Need more help. Tryck sedan på Contact us. Fortfarande kan man inte se hur man stänger sitt konto. Här ska man trycka på Prime or something else. Tryck sedan på denna issue dropdown. Här finns fortfarande inget som indikerar på att du kan stänga ditt konto. Du måste helt enkelt veta att det är här du ska trycka på Login and Security. Och i en andra dropdown finner vi till slut vad vi söker. Går man in på Close My Account så behöver man även ha en konversation med en anställd på Amazon som kommer förklara för dig alla anledningar till att stanna kvar på Amazon. Man kan alltså inte radera sitt konto själv utan de måste göra det åt en. Detta är något som kallas för Roach Motel. Det handlar om att det är väldigt lätt att hamna i en situation, men det är väldigt svårt att komma ur en situation. Alltså är det lätt att bli medlem på Amazon, men det är svårt att radera sitt konto på Amazon. Ett annat exempel på hur man använder sig av dark patterns är på booking.com. Här är hemsidan designad på ett sådant sätt där det gör vad som helst för att öka chansen att användaren gör ett brådskande köp. I designen använder man sig i detta fall av så simpla saker som färger, och detta är för att påskynda processen för att ett köp ska ske. Användning av färger i sin design är ofta hjälpsam för användaren. Färger kan betyda så mycket olika beroende på hur man använder sig av dem. Men just på Booking så har man använt sig av färger på ett sätt som inte är hjälpsam för användaren. Man har använt sig av färgen röd för att stressa kunden att det inte finns många rum kvar. Detta är snarare hjälpsamt för företaget att öka sina intäkter än att hjälpa sina kunder. En del av ansvaret ligger självklart i användarens händer och en del på design också. Men det är inte designernas fel utan de gör bara vad de har i uppgift att göra. För gör de inte det så vet de mycket väl om att då gör någon annan det. Som Brigno säger så är det bästa försvaret mot dark patterns att vara medvetna om dem och dra skam över det företag som använder sig av dessa fula knep. Ett till dark pattern är någonting som kallas för privacy suckering. Och det är när användaren blir lurad till att dela med sig av mer information om sig själv än vad som egentligen var menat att göra. I början när Facebook grundades var det svårt för användarna att kontrollera deras sekretessinställningar. Och man gjorde det väldigt enkelt att dela med sig av för mycket av misstag. Ännu ett dark patterns är misdirection, som syftar till att få användaren till att fokusera på en sak för att distrahera den från en annan sak. Detta är vanligt förekommande i nästan alla typer av dark patterns och är ett stort kännetecken för oetiska gränssnitt. Ännu ett dark patterns är något som kallas för confirm shaming. Och det handlar om när man projicerar skuldkänslor till användaren. Alltså alternativet att avvisa är formulerat på ett sådant sätt att användaren ska känna skuld. Och ett sista exempel är något som kallas för forced continuity, som syftar till att hålla viktig information hemlig från användaren. Exempelvis när en kostnadsfri testperiod upphör och användaren debiteras i tystnad utan någon varning. Ibland kan det även vara svårt att säga upp medlemskapet. Det här mönstret utnyttjar användarens misslyckande med att kolla upp tjänstens utgångsdatum. Denna taktik är använd av många betalningstjänster men också av olika organisationer där man låter användaren i tystnad betala räkningar. Här ligger stort fokus på att användaren ska ha koll på utgångsdatum, vilket från första början också kan vara dolda, vilket försvårar användarens möjligheter ännu mer.